Nu ska vi sätta igång med en otroligt smarrig torsk som jag kommer göra en egen pesto till och toppa både grönsaker och torsk med när det är färdigt. Och torsken ska gå in i ugnen i en form tillsammans med massa härliga grönsaker, till exempel zucchini. Så jag börjar hacka den. Det viktiga med att de här grönsakerna som kommer gå in samtidigt som torsken i ugnen, det är att vi kommer ha ungefär 200 grader på ugnen. Torsken tar cirka 20 minuter på sig, det är en ganska tjock bit. Och då måste grönsakerna vara så pass tunna att de också blir klara samtidigt. Så att zucchini kör så här. Det gör ingenting om de har lite krisp i sig, tycker jag. Men det får inte vara för tjocka bitar. Jag är ingen superstor fan av rå paprika faktiskt, men just så här rostad paprika som bara blir söt och fantastiskt blommande i sin smak tycker jag är underbart gott. Överhuvudtaget grönsaker som får rosta, speciellt så här när vi är i en period på året när grönsakerna faktiskt inte är som allra, allra bäst. Våra grönsaker är som bäst på sommaren i augusti. Det är en fantastisk månad för att äta grönt om man vill äta svenska grönsaker. Ska vi ta och bara ha lite klyftad rödlök och vitlök i den här också. Sen är grönsaksbiten färdig. Så tar jag bara och krossar vitlöken lite lätt, för att då kommer man locka ut alla de här härliga oljorna som är i löken när man lägger ner den och riskerar inte att den bränns som den skulle gjort om det var i mindre bitar. Så, nu har alla grönsaker gått i. Nu ska jag bara ta lite olivolja, vi ska ha salt och peppar och mosa runt allting lite så att allting får härlig smak. Nu har jag tagit en toskfilé som jag har bara saltat och pepprat. Sen så lägger jag i den i formen och liksom täcker den halvt om halvt med grönsaker. Tosk går ju som sagt jättebra. Tänk på att köpa en fisk som antingen är MSC-märkt eller med på Fiskguidens lista. En fast vit fisk passar den här rätten som funkar och köras ugn. Snacka med din fiskhandlare om du är minst osäker. Så hörni, nu är det här färdigt för att gå in i ugnen. 200 grader. Tills det är ungefär en 20 minuter eller tills fisken är färdig rakt igenom. Man kan se att den flikar sig. Ska vi se trixen med en gaffel för hur man kontrollerar att fisken verkligen är färdig. Nu ska vi sätta igång och göra en väldigt enkel och lite annorlunda pesto. Vi ska nämligen göra en solrospesto med vitlök och citron och massa härliga örter. Så jag börjar med att bara grovhacka vitlöken. Så ska vi mixa samman allting, så det behöver inte vara supernoga. Till peston behöver vi såklart lite örter också. Och idag använder jag oregano och basilika. Och i vanlig pesto har man ju pinjekärnor, men jag ska använda solroskärnor istället. Till det här så behöver vi såklart parmesanost, eller någon form av smakrik ost i alla fall. Och
kan vi bara ta och riva den. Pressa i citron, sen är det dags att börja mixa. Ska vi såklart ha olja och jag använder olivolja. Så jag häller på ganska rikligt med olivolja. Och sen ska vi ta och mixa den. Och märker du när du mixar att det blir för klumpigt, att du inte kan mixa den, då är det bara att tillsätta lite mer olja. Kolla så fin den är. Och den doftar helt fantastiskt. Så ska vi bara se om den är god också. Supergod. Nu ska vi bara ta och kontrollera så att den är färdig. Och som jag tipsade om förut så ska jag visa ett smart trick. Man tar bara en gaffel, trycker lätt på fisken. Titta så fint den flikas i. Det betyder att den är klar. Nu ska jag bara toppa med lite härlig solrospesto och lite rucola. Sen är det färdigt. Jag vet inte hur det är med er, men jag skulle nog käka det här bara med ett gott bröd. Inget mer. Mm, smarrigt. Världens bästa vardagstorsk helt enkelt är färdig. Nu har jag bara toppat den med den här peston som sagt, lite rucola. Sen är det dags att servera. Receptet till den är så klart på mittkök.se. Och nu får ni hänga med, för nu ska vi göra pannbiff med twist.